Och då ska vi byta plats och sätta oss i soffan. Där det har kommit två nya gäster och vi ska prata om det som vi egentligen håller på med här hela tiden, nämligen prata. Men det som gör väldigt många nervösa, torra i munnen, svettiga pannan, stammandes, nämligen att tala. Ja, det här är en mardrömssituation för många. Välkommen Annika Östberg. Tack. Och välkommen också Robert Karjell som igår fick priser, bägge två, för som talare respektive årets nykomling. Så ni är två av Sveriges bästa talare, nu är det formellt etablerat. Men är ni nervösa någon gång? Annika, är du nervös? Absolut. Varje gång är det pirrigt och händerna svettas. Och, ja. Så det är normalt? Man ska inte skämmas för det? Nej, absolut. Jag tror att det ger mer energi faktiskt. Ja, det är en del av hela grejen. Mm. Att anstränga sig. Hörrni, ni har ju två enormt märkliga öden. Annikas livsöde har vi följt i många, många år från fängelsetiden i USA. Och Robert är helikopterpilot, har jagat pirater utanför Somalia, ja, skrivit en thrillerbok och så vidare. Extrema människöden. Vad kan era berättelser så att säga, lära en vanlig svensk publik egentligen? Vad är det som ni ger när ni talar och berättar? För min del så tror jag att det är... att det finns hopp. Alltså, ibland hamnar man i hemska situationer, men det finns ett sätt att ta sig igenom. Att inte ge upp. Och många människor, alltså att ställa sig bredvid mig, att ställa alla som möjligen har gjort fel i ditt liv bredvid mig, så ser det ju fantastiskt ut. Mm. Så att, jag tror att det hjälper också människor. Att okej, okay, men om hon kan klara det där, liksom, då... Det finns alltid ett ljus i tunneln, kan man absolut säga. Absolut. Robert, vad är ditt budskap? Jag tror att det naturligtvis så är det en ovanlig historia och så vidare. Men det, jag tror att det också har lite att göra med att det jag berättar kontrasterar lite mot vår normala uppfattning om en svensk självbild och så vidare. Jag är inte unik. Vi är många som har varit ute på det här sättet och det framkommer ju på olika sätt nu för tiden. Och jag är väl kanske en av få då som liksom talar om det i olika sammanhang. Men då blir det bara en spännande historia liksom, ja, som man inte själv kan relatera till. Och det är viktigt att just att de här väldigt speciella situationerna och så vidare faktiskt har väldigt mycket att göra med allmänmänskliga saker. Hur människor under press reagerar. Hur saker och ting ser ut i världen. Hur man kan tänka och resonera och få människor att åstadkomma saker under väldigt svåra omständigheter. Och det tror jag appellerar och anknyter till många som då liksom, det här kan jag använda i min värld, i min vardag, vad den nu är. Så det som förenar er, det är att ni ger mycket hopp, ni ger mycket styrka. Det är det som gör att ni liksom blir populära talare. Kan man sammanfatta det så? Jag tror det. Jag tänker också, ni har ju bägge erfarenheter från USA, där man lär sig, där är en helt annan sak att framträda. Ja. Där vill folk nästan stå inför ett stort auditorium och prata. Vi svenskar är precis tvärtom, sticker huvudet i sanden och många säger jag dör hellre än ställer mig framför en församling. Och stackar, vad ifrån... Från de erfarenheterna kan ni ta vidare till en svensk? Jag tror att jag håller med om att det finns liksom den här amerikanska dimensionen i hela. Vi kan i Sverige ha varit lite fokuserade på det är vad man säger som är viktiga. Inte hur eller på vilket sätt, men det blir ju mer och mer viktigt. Det är uppenbart att det spelar roll. Om jag läser ur Hamlet så har inte det alls samma intresse, eller jag kan inte få folk att liksom betala för det som om någon på Dramaten gör det. Nej, men kan en riktigt bra talare stå och prata bara rappakalja och det låter ändå som något innehållsrikt? Nej, det tror jag inte. Nej. Det måste finnas ett innehåll. Det är en balans. Har du samma känsla av att det är liksom det amerikanska viljan att göra sig hörd, att det bidrar till att man blir en bra talare? Ja, nej, jag vet inte. Jag tror att för min del så är det någonting som kommer från hjärtat. Mm. Och det här var ju inte liksom en plan att det här ska jag göra, utan det bara hände mer och mer. Och sen att jag får den här otroliga kontakt med människor som jag pratar med, det är det som ger mig styrka. Och sen kommer de och säger att ja, men jag har använt vad du har sagt nu och jag kan gå vidare. Vi har alla bagage liksom. Och vad gör vi med de där sakerna? Jag ångrar det här eller jag kunde ha gjort det där bättre och sådär. Och det drar oss tillbaka ofta. Så att det är inte att framträda och titta på mig, utan det var mer den här connection som jag kände var viktig. Så ärlighet är ditt bästa råd till för att det ska bli ett bra tal? Det måste komma direkt från hjärtat. Det kan inte vara falskt, det kan inte vara någonting fånigt, utan det måste vara någonting som du verkligen har tagit till dig och tror på, tror jag. Hur är det att sitta här då? En halv miljon tittar på Godmorgon Sverige varje morgon. Måste du påminna oss? Tack för det. Fanns inget ånger här heller, ska jag säga. Ja, det känns väl kanske lite mer som om det är vi fyra som sitter här just nu. Men vad trevligt det var att vi var fyra. Grattis. Ja.
Tack. Mm. Tack så går vi till Rapportnyheterna klockan 7.